Vemdalen, jag och Christer i månskenet. Ja. Kvällens löppass. Berätta lite, Christer, vad har vi gjort? Ja, vi har tagit på oss stavarna, konstigt nog. Men inga skidor. Och så har vi kört med ganska kontrollerad puls upp för den här backen som var en dryg kilometer, 1,5 kilometer lång ungefär. Oklart antal höjdmeter. Men ganska stabilt. Vi vill bygga aerob kapacitet. Alltså så att man kan använda den syremängden som man får i sig. Så man ska inte samla på sig mjölksyra på det här passet, utan man ska bara ha det gött egentligen. Känns det stark? Ja. Mm. Fryser du? Nej. Nej. Gör du? Nej, inte jag heller. Nej, nej. Härligt skönt. Ja. Gött. Klar, ja, men himmel. Ja. Vi kör väl på nästa del av passet som blir nedförslöpning då, naturligt. Ja. Få lite träning på den biten också som är viktigt. Framförallt teknik eller framförallt, men det är en bit man kan glömma annars. Så det tänkte vi köra nu på vägen ner då. Sen är vi bastun, va? Sen är det bastun, det är gött. Gött, nu kör vi. Ja. Grymt fin kväll här alltså. Ja. Ja.